I natt har det fan snöat på ordentligt alltså. Jäklar vad snö det är nu alltså. Det är så jävla halt. Tur att jag böt till vinterhjulen igår alltså. Annars skulle jag ju fan dött 50 meter från mitt hus alltså. Man bara glider med vinterhjulen då. Det är sån kaos i trafiken. Jag ska åka till mitt kontor. Det ligger i Järfälla. Jag bor i Hässelby. Det tar max 15 minuter att åka dit vanligtvis. Om det är rusningstrafik. Men nu har jag har varit ute i 45 minuter nu liksom. Och det är helt sjukt. Kommer ingenstans. Folk vet inte hur man kör när det är lite snö på backen. Folk lämnar bussarna som står i köer nu för att gå resten av vägen. Det har gått 20 minuter, jag är fortfarande kvar på samma väg som jag var på förra gången, förra klippet. Här går folk, de lämnar bussarna. Här borta på andra sidan vägen, den där samtransbilen och en caddy tror jag är där. De stod och snackade, jag tror de krockade med varandra vid rödlyset. Så där är det, ja. Ser ni, det är bilar överallt. Kaos hela vägen upp till Biltema. Upp mot Postnord. Bakom mig är det kaos. Kameran vill inte fokusera genom rutan. Och sen ner mot Järfälla är det helt stopp också. Det kommer ingenstans alltså. Vad heter du? Kista. Hallå. Det är Kista. Kraftigt snö och väder. Har jag märkt då det? Det är fortfarande helt kaos. Det har gått, jag tror det kan ha gått 20 minuter sedan jag senast filmade. Eller innan hunden där. Men jag har kommit 20 meter kanske. Fortfarande fast vid det här rödlyset här framme. Annars är det en buss framme. Jag ser ingenting. Det är helt knas alltså. Där kommer en grabb i motsatt körriktning på Brehäng. Han bara rullar upp. Kolla. Kul. Där är några som har krockat. Ser det ut som. De är utanför bilen, eller de kanske bara gått ut och kollat läget. Där. Antingen har de krockat eller så är de bara utanför bilen. Ja, det verkar inte vara någon krock. Ja. Se hur det går sen. Jag ska ju först till kontoret och hämta lite grejer, sen ska jag till Kista. Jag kommer inte komma fram för lunch. Klockan är liksom 20:10 nu. Där kommer en civilpolis i motsatt färdriktning. Ja, de åkte rakt fram. Alltså, det är så kaos alltså. Ingen är förberedd på det här vädret. Det var fan tur att jag började till vinterhjul igår. Tillgäng busstrafikanter som har gett upp på bussen. Den står bakom mig här. Och ja. Kommer inte så långt. Jag står kvar här fortfarande. Klockan är 9:50 nu. Tur att man åker bil i alla fall. För här är det varmt som en strand alltså. Så jäkla skönt. Utanför så är det nog lite kallare. Den här bussen står i diket. Det är en sån här dragspelsbuss. Och en grävskopa står framför och typ så försöker få upp honom. Helvete. Filma allt. Jag har kommit iväg från rödljuset där uppe i alla fall. De är inte på ploga där uppe. Men det är antagligen det här därför det har varit sån jävla kö innan. För att alla vill kolla på den här jävla bussjäveln. Kan jag
kan gubben där sluta snacka så vi kan få åka istället? Får vi åka eller? Nej, nu stoppar han oss. De ska säkert upp, men försöka dra upp bussen. Ser ni, den ligger i diket. Det är ett dragspelsbuss. Hela bakre delen av bussen ligger i diket. Fram, eller? Ja, det måste jag kunna. Kolla här. Jävlar du. Hur fan han hamnat där nere? Och alla bara, nu är det smockat med köer här för alla vill se på bussen. Jäklar. Ja. Jag är nästan vid kontoret i alla fall nu, så det är nice. Sen ska jag bara ta mig tillbaka hela vägen och sen bort till Kista. Det blir intressant. Här står det lite längre fram, står det en Volvo V70 i diket. Här står det en igen snörd varningstriangel. Där är en till bil i diket. Här, kolla, här är V70 i diket. Vad jäklar, han bara glider. Där är V70 i diket. Han glider som fan, kommer typ ingenstans. Så fortsätter vi åka. Kanske 30-40 meter. Här står en Toyota. Är det en Aygo eller Yaris, jag vet inte fan. Ja, en Aygo. 1 timme och 45 minuter senare då. Nu är jag framme vid kontoret. Vad som vanligtvis tar kanske 10 minuter att åka. 15 om det är rusningstrafik. Kommer jag ens in här? Ja, det gör jag. Ja, då kan jag hämta mina grejer så kan jag börja röra mig mot Kista då. Trevligt, trevligt. Då börjar det av från kontoret nu då. Så vi ser hur lång tid det tar att åka till Kista. Klockan är 10:30 nu, så det är typ bara att sikta in sig på lunchen direkt, alltså. Om du bromsar nu, röda taxi. Bra. Sådär då. Det verkar ha släppt lite. När jag kom hit så var det köer hela vägen här. Men de verkar inte vara kvar här i alla fall, så får vi se hur det går resten av vägen. Det verkar ha släppt på lite i alla fall. Men den här bussen står fortfarande kvar här i diket. Nu får vi en lite bättre bild på den också. Ja, den jag står ju lite i vägen kan man säga. Men ja, här står en till buss med varningsblinkers. Oj, oj, oj. Här är inte mer grejer nu. Här står en buss med varningsblinkers. Kör vi om bussen. Här har vi en sopbil i diket. Det är inte lätt för de stora bilarna verkar det som. Det står en lastbil här på bron. Jag har en känsla av att den inte, ja, den står med varningsblinkers. Den kommer nog inte upp för backen här på bron. Så här har vi ytterligare ett stopp i trafiken. Lastbilarna, ja, nej, nu är det en till lastbil som ska köra om. Ja, han backar. Han kommer inte upp. Han kommer inte upp. Han sitter också fast. Nu kör vi om här. Nu är det vår tur. Så den här lastbilen med dubbla släp sitter fast. Och den här lastbilen försöker också ta sig upp. En lite mindre lastbil. Men han kommer inte upp heller, så det ut som. Vi ser här. Ja, han sladdar ganska rejält. Nej, nu klarar han sig. Nej, men ser man på vad man har hittat här då? Jäklar vilka vallar det är förresten. Här står en till lastbil. Han ser ut att vara jävligt tungt lastad med betongsugor och fan, någon betongblock.
Han kommer nog inte upp för den här backen här, skulle jag gissa på. Där fanns det här nere. Det är intressant det här. Där står en lastbil. Så han också med varningsblinkers. Det står två lastbilar här i vägen, båda med varningsblinkers. Jag slår dem att ingen av dem kommer någonstans. Holy fuck. Och där är snuten. Jag stänger av kameran så hittar jag något nytt. Här är en taxi som är uppe på bergen. Han ser ut att ha blivit påkörd av någonting ganska rejält. Han är ingen, det ser ut som att det inte är en bakruta kvar. Nej, det är ingen bakruta på den här bilen. Han var lite påkörd i skuffnan. Ja. Här har vi en till lastbil. Som har stannat, jag vet inte riktigt varför. Han backar nu, okej? Okay? Jag vet inte riktigt vad... Ah, ja, han hade tagit en tupplur. Jag vet inte fan. Vad är det här för jävla ställe att stå på då? Har de smält i... Hur fan kan de ha smält här inne? Det är inte ens... Här är ju för fan torrt ju! Nej, men herre... Nu går det fan löst alltså. Har de smält? Jag vet inte, jag ser inte. Det är ju för fan... I tunneln är det ju smält ju, där är det ju inte ens halt. Ja, det finns ju människor som är så duktiga också. Nej, men ser man på en lastbil som glider bakåt. That's not good. Så när han rullar bakåt. Jag tror det är lite halt här alltså. Ja. Här står lastbilen mitt på motorvägen från Polen tror jag han är. Kurva! Jag sitter här vid avfart Solna-Sundbyberg. Jag har väl suttit här i minst 20 minuter tror jag. Jag har fan ingen aning vad som händer här framme alltså. Det ser ut som att det har hänt någonting där. Jag ser inte riktigt om den där lastbilen står åt rätt håll eller fel håll. Så står ju en bil här. Som de har gått ur från. Den där flaket ser inte ut att ha någon dragare kopplat till den. Här har vi. Sen så kommer de bakom mig. Ser ni, hela dragaren har böjt sig åt sidan. Och sladdat. Det var därför jag inte kunde se dragaren från där jag stod. Och här står en buss med varningsblink. Kommer kanske inte heller upp för den här lilla backen här. Här står en övergiven bil till. Den verkar ha stått här då, för den är inplogad och insnöad och hela allting liksom. Här sitter de fast också i backarna. Det var en BMW där bakom också som satt fast. Han hann jag inte filma. Snart är jag framme och ska käka lunch i alla fall. Där är det någon Mini Cooper som har kört fast, verkar det som. Jag måste bara visa en sak här som jag märkte nu när jag är på väg hem. Om man lägger i ettan, står i djupsnö, i med handbromsen. Sen ingen fot på gasen och sen bara dumpar kopplingen. Istället för att bilen dör som den brukar göra, så gör man en burnout utan att gasa. Men bilen får damp på att parkeringsbromsen i, den tror att man vill köra. Men det är bara dumpa kopplingen så gör burnout med framhjulsdrift. Det är sådana här människor som gör så att det blir köer. Det är helt fritt framåt. Inte överdrivet halt på vägen. Och det går i 35 på en 60-väg. Det är ju trevligt. Nu är det värsta kön bakom oss. Det såg ut som att bussen försökte ta sig ut. Här står den, ser ni. Vet fan man skulle in där göra. Ja, man får tydligen inte åka på Barkarbybron. Jävla runk polis. Så vägen hem gick ganska bra ändå faktiskt. Förutom där med bussen vid Barkarbybron. Som var bredvid Barkarbybron, men de stängde av hela Barkarbybron ändå. Så jag fick åka runt hela Barkarby för att komma hem. Men ja, det tog en timme att komma hem
Nästan exakt från från Sollentuna där. Nu ska vi nog hitta på någonting. Kanske åka ut med bilarna och visa hur man kör bil på riktigt. Satan alltså. Helvete! Vi drog i diket! Jag kommer inte ut här! Ja. Men vi hörs snart, vi måste dra upp Mickes bil. Hallå! Ja, du saknar en plastkåpa! Vad gjorde ni? Vi kommer jävla på värsta hänget! Du såg över den här. Ja, jag ser det. Din bil klarar sig ju. Ja, ingenting, Micke. Vi drog upp resten i den där drivan där nere. Vänta, ditåt nu! Ragga ditåt! Men nu hjälper jag till att backa! Ja, men du styr allt. Får du inte köra?